Vår berättelse börjar när Alonso och hans familj flyttar från oroligheterna i Katalonien i Spanien till det trygga Finland för att börja deras nya liv. Åh, Finlandia! Nåja, Alonso, hur känns det nu inför första skoldagen? Det ska bli kul, men jag är så nervös. Det kommer att gå bra. De kommer garanterat att tycka om dig. Du är så rolig pojke. Jo, det tror jag också, Alonso. Det är ingenting att vara orolig över. Hola. Hej. Tjena. Hallå allihopa, välkomna till skolan. Vi börjar som vanligt med namnupprop. Låt mig se här. Pelle? Här. Okej, till nästa har vi Josefin. På plats. Har vi Klas i klassrummet? Har du. Och till sist har vi Nils här också. Här. Okej, då var det gjort. Nu som ni märker har vi en ny elev i klassen. Varsågod och presentera dig själv. Hola, me amo Alonso. Åh, äntligen rast. Jag tycker vi ska ta kurragömma. Vad tycker ni andra? Ja. Ja, det kan vi göra. Ja, men jag kan ju fråga Alonso om han vill komma med. Hej Alonso, vi tänkte att leka lite. Vi tänkte att kurragömma. Vill du komma med? Okej. Okej. Ja, en annan gång kanske. Vill inte Alonso vara med och leka? Jag tror inte det. Han sa nej, typ. Jag tror inte att Alonso riktigt förstod vad vi menar när vi frågade om han vill vara med och leka. Ja, du tror det. Men kanske vi borde lära oss hur man säger vill leka kurragömma på spanska då? Ja, det borde vi faktiskt göra. Okej, jag tar och googlar det. Vänta lite. Okej, jag har det nu. Jag går och frågar honom. Hej, Alonso. ¿Quieres escondidas? Okej, sí, sí. Okej, vad bra. Men det syns vi ute på rasten. Hej då. Nu tror jag han förstod vad vi menar. Yeah, bra! Okej, men då börjar vi leka kurragömma. Alonso, du får börja räkna. Nu kör vi! Uno, dos, tres, cuatro. Vänta lite, alltså, vad håller du på med? Jag räknar på spanska. Aha, okej. Men skulle du vilja lära dig att räkna på svenska då? Si. Okej, då börjar du så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jättebra Alonso, då försöker vi på nytt. Alla springer och gömmer sig.